Nu har jag startat inspelning av detta pass, så du vet alla det. Tack. Då ska jag försöka vara så tydlig och klok och rolig så att det passar att spara för eftervärlden också, man då. Jag känner att insatserna plötsligt höjdes när det spelas in också. Nej, men så här, jag kanske ska säga någonting om vem jag är då. Jag är alltså då sedan ett halvår tillbaka måldirektör för tillgänglighet på Trafikverket. Och vad är då det? Jo, Trafikverket har 3 stycken måldirektörer. En för varje transportpolitiskt mål. Så man har en för trafiksäkerhet och den brukar vara lättast att förklara vad det är för någonting. Hon har liksom ansvar för hela Trafikverkets verksamhet som har bäring på trafiksäkerhet. Och det är ju liksom allt möjligt från drift och underhåll till planering och sånt där. Så hon jobbar liksom över hela linjen, kan man säga. Sen finns det en som har hand om miljö- och hälsofrågor, och det är också ganska lätt att förstå att det kan dyka upp lite överallt i hela Trafikverkets verksamhet. Och när de där 2 posterna hade funnits på gamla Vägverket från början ett antal år, så var det väl någon som kom på att vi kanske också skulle ha någon som hade ansvar för det som ändå är nästan Trafikverkets kärnuppdrag, får man säga, alltså transportsystemets funktion att skapa tillgänglighet. Då inrättade man då en direktörspost för att vara ansvarig för transportsystemets tillgänglighetsskapande funktion också. Det är ju väldigt, väldigt brett. Det är jag sedan ett halvår tillbaka. Man kan känna sig lite lätt. Man får känna sig ödmjuk inför denna gigantiska uppgift, får jag säga. För Trafikverket är väldigt stort. Men innan jag kom hit så har jag jobbat i kommunal sektor. Jag var trafikdirektör i Stockholms stad i 3 år ungefär. Och det som jag har varit längst är att jag har varit professor i transportsystem. Framförallt på KTH, men sedan 2 år tillbaka vid Linköpings universitet. Och det jag har sysslat med, det är framförallt då samspelet mellan transporter och resande och samhällsutveckling och vad tillgängligheten gör med samhällen och sånt där. Och då, till detta hör då att när jag var ganska nydisputerad så slog liksom internet och det som vi numera kallar för digital tillgänglighet, men då oftast hette telecommuting eller telependling och distansarbete och sånt där kom sen. Det slog ju igenom någonstans i mitten på 90-talet, och hypen runt forskning om vad detta gjorde för transportsystemet var ett tag väldigt stor. Lite grann som autonoma fordon var för kanske fram till ett år sedan. Det var liksom alla skulle söka forskningspengar för att syssla med autonoma fordon. Då var det liksom telependling och telarbete och distansarbete som var otroligt inne. Liksom. Och det förekom väldigt stora förväntningar på att man inte skulle behöva resa överhuvudtaget, mer att det här skulle slå igenom på en gång och så. Det där som det ofta hände, så får man sedan lite mer realistiska förväntningar på vad det här kan göra för någonting. Jag tänkte att jag skulle säga någonting om detta då, just sambandet mellan digital tillgänglighet och resande och transporter. Då brukar jag ganska ofta börja med den här bilden. Det här är reslängd per person och dag sedan början på 1800-talet. Det här är en logaritmisk skala på y-axeln, som betyder att för varje sånt här tunt streck så är det alltså en 10-dubbling av resan per person och dag. Det betyder att sedan 1800-talets början så har det ungefär, nu ska vi se, 10 000, ja, ungefär, vad blir det, 50 000 dubblats ungefär, om jag räknar rätt i huvudet. Ja, kanske i alla fall 10 000 dubblats ungefär sedan dess. Och de här små tunna sträckan, det står waterways och railways, det är alltså olika färdmedel. Och med undantag för hästarna, som numera inte är någon stor del i transportsektorn längre, så kan man väl säga att för varje nytt transportslag som har tillkommit så sjunker egentligen inte det gamla. Alltså substitutionseffekten mellan de nya färdmedlen och gamla färdmedlen är egentligen ganska begränsad. Alltså järnvägen var en väldigt dominerande färdmedel fram till 1920-1930 någonstans. Men det är inte så att järnvägen har sjunkit speciellt mycket, utan det har resandet istället ökat med de nya färdmedlen, bussar och bilar, så småningom flyg, så småningom snabbtåg och sånt där. Och varför är det så här? Det här brukar jag liksom ha som någon sorts inledande diskussionsfråga på transportkurser för studenter och sånt där. Och nästan alla brukar komma på att ja, men det är för att teknikutvecklingen, det finns en massa färdmedel nu som inte fanns förut. Ja, det är delvis då. Men det är lika mycket efterfrågesidan. Alltså skälet, det som driver det här, det är dels det här som är att det är lättare att transportera folk och gods. Teknisk utveckling, att vi har investerat i infrastruktursystem, även ekonomisk utveckling som gör att vi har mera pengar att röra oss med och lägga på transporter. Men lika mycket att detta har både möjliggjort och drivits på specialiseringen, både av arbete, produktion och livsstil.
Och specialisering i produktion är det som folk brukar komma på först, särskilt de här coronatiderna när man inser hur utbredda de globala logistikkedjorna är. Men det är lika mycket specialisering av livsstil. Alltså, det fanns ju en tid när det var liksom, man bodde på en mindre ort och det nöje som fanns det var att se liksom ortens fotbollslag spela klockan 12 en söndag. Och det var, man kunde möjligen gå i kyrkan och så var det bra med det. Liksom. Men förväntningarna på att kunna ha en specialiserad livsstil, att kunna gå och se en taekwondo-turnering en onsdag förmiddag liksom, den är mycket högre nu och den möjliggörs ju av att man har högre tillgänglighet även till specialiserat utbud. Och det här är förstås någonting bra. Det här är det liksom som är hemligheten bakom välstånd och välfärd, både ekonomiskt välstånd och även att det finns en livskvalitet i att kunna ha hög tillgänglighet till kultur och service och sånt där. Och det här går också att mäta. Jag tog liksom två axplock ur högen. Det här är samband mellan tillgänglighet på x-axeln och olika typer av ekonomisk produktivitet på y-axeln. Det första är med produktivitet och det andra är bidragskvoten, alltså kvoten mellan bidrag och lönesummor. Men man kan lista allt möjligt sånt här. Alltså man kan estimera ganska starka samband mellan tillgänglighet i allmänhet och sånt som alltså patent per person och upplevd livskvalitet och jämställdhet och hälsa och ja, i stort sett allting som gör livet värt att leva. Sannolikheten att hitta någon att gifta sig och få barn med, allt sånt går upp liksom med högre tillgänglighet. Och vad händer då när man får lägre reste- och reskostnader? Alltså, man kan säga att det finns två sätt att öka tillgängligheten. Det ena är att liksom lokalisera sig närmare det man vill ha tillgänglighet till. Det är det som driver på urbanisering. Det är det som gör att det blir liksom allt mer attraktivt både för folk och företag att vara i storstädernas centrum, kan man säga. Men det andra är att minska restider och reskostnader. Och då har man egentligen, alltså, det här har vi vetat ganska länge, men om man inte har tänkt så mycket på det här, då brukar man oftast tro helt spontant att när restiderna sjunker så måste man ju få mera tid över. Och när reskostnaderna sjunker då måste det vara så att man får mera pengar över. Men så är det egentligen inte. Utan det som har hänt över väldigt lång tid, ända sedan liksom, åtminstone 1800-talets början, det är att när restid och reskostnader går ner så växlar man in det, inte i att man får mera tid över utan man reser mer. Och det här finns det då ett antal liksom, studier som är. Det finns till exempel en hypotes som egentligen, det ligger en hel del i det men den är mycket mer komplicerad än så här, som kallas för den konstanta restidsbudgeten, som utgår från observation att sedan väldigt långt tillbaka så har man per person rest någonstans runt 80 minuter per person och dag. När man reser mycket längre sträckor. Så det som har hänt sedan 1800-talets början, det är egentligen inte att de här tekniska utvecklingarna gör att vi nu bara reser liksom några minuter per dag. Det skulle egentligen räcka för att täcka samma sträckor, utan vi växlar in de här ökade hastigheterna i att vi täcker större ytor, vi tar del av ett större utbud. Jag plockade en grej som jag hade sysslat med själv, så att mellan de sista 20 åren ungefär i USA så har man ungefär fördubblat inkomsterna i löpande priser och väldigt mycket av det har lett till att man då liksom har växlat in det här i högre transportutgifter. Alltså man skulle kunna tänka sig att man skulle liksom bara bli rikare och lägga pengarna på konsumtion eller vad det kan vara. Men istället så reser man då mer och mer. Och man kan också vända på det och se vad som händer när transportkostnaderna minskar. Det som händer då är att folk ofta reser mer helt enkelt. Men i högre utsträckning så äger man två bilar, i högre utsträckning så höjs kostnaden och sådär. Och det är klart att det många reagerar då först som att liksom, men det här måste väl vara dåligt. Att resa mycket, det kan väl inte vara bra. Ja, fast det är ju samtidigt det. Alltså, det finns ju också en nyttosida på detta. Det här är det som ger möjlighet till sånt som att man får nå ett bättre jobb som passar en bättre och där ens egen produktivitet och självupplevda tillfredsställelse med jobbet är bättre. Man kan få en bättre bostad. Man kan ha ett större hus eller en större tomt eller närhet till grönområden eller vad det kan vara för någonting. Och man kan ha liksom ett rikare liv. Det är liksom, man når saker som man annars inte skulle ha nått av. Och den nyttosidan är bra att komma ihåg, både för att det är för att förstå vad det är som driver den här utvecklingen, men också för att förstå att det är inte utan kostnad om man säger att nu ska vi försöka minska resandet. Och sen den andra saken då, som ofta också folk tror, det är att substitution mellan färdmedel är inte alls så stark som folk tror. Det är en vanlig startposition man ska börja tänka på resande, att tro att det finns en viss mängd resor som man ska göra och när man förbättrar ett färdmedel, till exempel att man förbättrar möjligheten att cykla eller att man bygger ut kollektivtrafiken, så tas det från bilresande eller från gång eller så i någon sorts ett-till-ett förhållande, att man ersätter en resa med en annan resa. Men så är det inte. Utan när man förbättrar ett färdmedel
Så det som oftast händer det är att resandet ökar, men den absoluta majoriteten, ofta liksom, i alla fall en 3/4 och ibland till och med alltihopa, är nygenererat resande. Det är inte speciellt mycket som flyttar från ett annat färdmedel. Och det går att, liksom, man kan visa till och med rent teoretiskt att det här hänger ihop med det här som är att man har liksom en viss budget, man har alltså en viss andel av sin inkomst, en viss andel av ens tid som man då lägger på annat resande istället. Och jag listade några saker där som, och det här är verkligen, jag hade kunnat ha hur många exempel som helst. Det här var det som jag råkat jobba med sista veckan bara. Alltså när trängselskatten infördes och höjdes i Stockholm så minskade biltrafiken. När den först infördes så minskade biltrafiken ungefär 20%. Och mindre än hälften av den här minskningen gick till andra färdmedel. Den stora delen var resor som bara försvann, såg det ut som. De rationaliserades bort på olika sätt. Vi gjorde just en modellstudie där man ökade kollektivtrafikutbudet i Sverige för att se vad det kunde ge för klimateffekter. Och då ökade förstås kollektivtrafikresandet också. Tillgängligheten med kollektivtrafik ökade markant. Men det här ökade resandet var inte speciellt mycket överflyttning. Alltså enligt modellen, som ändå är en ganska konservativ modell kan man säga, så sa det att liksom 25% av den här resandeökningen var överflyttning från framförallt bil då. Och resten var nygenerering. Jag var med i en studie på Karlstads busstrafik. Där ökade bussresandet när man satsar mycket på att bygga bättre bussar över 10 år med 40%. En jättestor ökning. Men bilresandet minskar inte alls egentligen. Men som sagt, det här att man får mera tillgänglighet, det är en nytta i sig. Och sen så växlar man in det i andra nyttor. Produktivitet, bostadsmarknad, livskvalitet, patent, allt vad det nu kan vara för någonting. Och man behöver inte motivera en tillgänglighetsökning med andra ordningens effekter, som till exempel minskad miljöbelastning och sånt. Utan det kommer en liten sån post också, men man hamnar i besvärliga positioner om man vill motivera de här tillgänglighetsskapande åtgärderna med andra ordningens effekter av typen minskad vägträngsel, minskad miljöbelastning. Därför att de nyttoposterna blir ofta mindre än vad man ofta föreställer sig. Digital tillgänglighet, och det här var ju då liksom inledningen till vad jag skulle komma fram till. Jo, vad händer då när man ökar den digitala tillgängligheten? Och den har ju ökat något helt otroligt liksom. Och det finns en ganska tät koppling mellan den digitala tillgängligheten och ökningen som sker på produktivitet och livskvalitet och matchning på arbetsmarknaden och sånt där. Och det är någonting bra, återigen. Det fanns en tid när, ska vi se, det var någon Nobelpristagare ekonom som påpekade att man såg datorer överallt utom i produktivitetsstatistiken. Men det var innan det hade riktigt exploderat. Liksom. Numera ser man en tydlig koppling mellan hög digital tillgänglighet och hög produktivitet till exempel. Men analogin är ganska bra liksom, med det här med vad som händer med lägre transportkostnader. För att de sänkta digitala kontaktkostnaderna, det ökar tillgängligheten, det är någonting bra. Det sänker kontaktkostnaderna, det är också någonting bra. Men man ska nog inte vänta sig att det här på något sätt automatiskt, eller kanske inte alls egentligen, minskar resandet i sig. Och det här hänger ihop det här med att man ofta ser att tids- och reskostnadsbudgeterna är i princip oförändrade. Men vad är nyttan då? Ja, som sagt, det ökar då alla de här bra sakerna. Och det där har jag redan sagt, det hoppar jag över. Så om man vill minska resandet, då behöver man liksom göra det dyrare att resa. Det är den tråkiga sanningen liksom. Annars som det är den rena överflyttningen är ganska liten. Däremot så är det så att den ökar digitala tillgängligheten, det kan öka acceptansen och det kan minska nackdelarna av att göra resandet eller transporterna dyrare, alltså dyrare i tid eller pengar. Och det är ju liksom någonting vettigt i sig. Just det. Och en av de här sakerna som man ska komma ihåg, det är att, alltså, att många av oss befinner oss på olika myndigheter nu eller universitet. Och det är ju ett tydligt sådant exempel på vad detta möjliggör. Alltså att det möjliggör att man kan ha en myndighet som jobbar över hela landet, som Trafikverket till exempel, fast den är liksom utlokaliserad och spridd över hela landet. Fast man fortfarande kan jobba på nationellt sätt. Och det här gör att man får liksom, man kan ta tillvara arbetskraft på ett sätt som man annars inte skulle ha gjort så lätt. Och det gör liksom att hela landet blir mer attraktivt att leva och verka i. Men det är till och med så då att det här är ett ganska omstritt resultat och det går verkligen att ifrågasätta. Men det finns i alla fall en association. Det är svårt att prata om kausalitet här, men det finns en stark association med att när man har ökade kontakter med varandra så gör det också i sig att resandet ökar. Alltså det faktum att Trafikverket är spritt över hela landet. Det skulle inte vara möjligt om vi inte hade varit så pass digitala i vår verksamhet som vi är.
Men det gör i sig då att man, när man har ett kontor i Kiruna och ett i Kristianstad och ett i Borlänge och ett i Stockholm, så gör det liksom att resandet ökar också. Så att liksom de här två sakerna, att man minskar kontaktkostnaderna, det gör att man får nya kontakter och det i sin tur leder till mer resande. Och det där, vad som är liksom hönan och ägget, det är lite svårt att säga. Alltså det är lättare, vi har ju längre tidsserier när vi vet att minska transportkostnader till exempel tenderar att sprida ut städerna. Alltså på den tiden som i stort sett alla bara gick och möjligen cyklade så småningom, så var städerna tvungna att vara ganska kompakta. Men när bilen kom så minskade man ju transportkostnaderna och det ledde liksom till att städerna sprides ut. Och det i sin tur ökade resandet på ett sätt som förmodligen gjorde att resan blev större på slutet än vad det var. Och det här kan man mycket väl tänka sig en utveckling som man kommer se med den digitala tillgängligheten också. Det faktum att man kan ha en medförfattare på ett universitet i Minnesota, det gör att så småningom, rätt vad det är, så kommer jag resa dit och hälsa på med Minnesota. Som jag kanske inte skulle gjort annars, om det inte var så lätt för honom och mig att jobba tillsammans. Men som sagt, det här, jag tycker att man ska ytterligare bejaka de här och betona de nya möjligheterna som det är. Och i synnerhet då när man är ett land med liten befolkning, glest befolkat, högspecialiserat. Alltså det är bara att titta på den svenska industrisektorn, att vi är ett väldigt specialiserat land. Och dessutom ganska flyttobenäget. Vi flyttar inte speciellt mycket i Sverige jämfört med många andra länder. Och det gör att den här typen av nätverksorganisationer som är frikopplade från en fysisk plats, de blir vanligare och vanligare. Och jag tror att det är någonting som man i högre grad kan bejaka. Det som jag tänker mig liksom, att det här med att man måste, fortfarande så är det så att man måste specificera ett fysiskt arbetsställe. Alltså, jag skrev min egen anekdot. Alltså, det jag började på Trafikverket för ett halvår sedan ungefär. Och då kom det lite så här intranätsnyhet om att vi har en ny tillgänglighetsdirektör, han heter Jonas och så och så. Och sen så stod det så här som en liten fotnot. Ja, han är placerad i Stockholm. Och då kom det liksom på den där intranätschatten. Någon som tyckte att ja, det är väl inget bra att han är placerad i Stockholm därför att vi ska ha ett huvudkontor i Borlänge och hur ska det gå? Ja, det hade inte ens jag tänkt på. Liksom. Och sen efter det så har jag liksom lagt märke till att i våra annonser så står det fortfarande tjänsten är placerad i. Jag tycker inte ens att det är självklart. Alltså, man kan väl bo vad man vill. Alltså, och mitt eget exempel är ganska tydligt. Hade jag varit tvungen att flytta till Borlänge, då hade jag aldrig ens tänkt på den här positionen. Så att både för mig och ja, i all ödmjukhet, jag hoppas även för Trafikverket, så är det också en viss nytta att ha mig på Trafikverket. Ja, man kan i alla fall hoppas att det kan vara så. Och det hade inte hänt om tjänsten hade varit placerad i Borlänge. Så det är helt säkert. Så att antingen hade Trafikverket fått ligga i Stockholm eller så hade man inte fått mig. Eller så, ja. Och den matchningsnyttan, den tror jag att man kan bejaka ytterligare. Jag tror liksom att man så småningom ska släppa det här liksom att ha ett fysiskt arbetsställe. Men å andra sidan, för att avsluta med någonting lite mer negativt, så höll jag på att säga. Det finns studier som också visar att än så länge så är den typen av agglomerationseffekter, alltså den här typen av tillgänglighetsskapande, värdeskapande tillgänglighet kan man säga. Den som verkar via spillovers, alltså en typ av att man råkar mer eller mindre stöta på varandra och det skapar nya innovationer och sånt där, det verkar fortfarande knut till fysisk närhet. Så att komma till stället som Trafikverket och vara helt ny och inte ha kontakter förut, och så finns det inget kafferum där man liksom kan gå runt och bara överhöra grejer, liksom, det är fortfarande svårt. Och det, så att när man väl har ett nätverk, när det finns en plats, en linjeorganisation, eller vad det kan vara för det, då funkar det ganska bra. Men om man är entreprenör eller om man är riskkapitalist eller så, som behöver liksom stöta på folk lite oförhappandes, då är områden som Stureplan eller den fysiska Stockholmsbörsen eller vad det kan vara för någonting, de är fortfarande väldigt värdefulla. Och där funkar fortfarande inte digital tillgänglighet på samma sätt. Så att vi ser fortfarande inte att agglomerationseffekter via spillovers funkar lika bra på nätet som det funkar fysiskt. I alla fall inte. Nu tänkte jag vara klar. Och jag glömde sätta på en klocka, så jag har glömt bort hur länge jag har pratat. Förhoppningsvis inte allt för länge i alla fall. Nej. Det är tiden, perfekt. Ja. Vilken tur. Ja. Jag brukar ha en klocka bredvid, men jag glömde bort att hämta den. Så.